Ja, vad som slår mig när jag tar en promenad i Borås idag, det är ju att stan förändras ju på många sätt. Många uteserveringar kommer till och det är mycket som försvinner också. Till exempel bakom mig här så låg det ju en blomsteraffär en gång i tiden. Och bakom mig här fanns också en blomsterhandel. Ja, vad händer med alla blomsteraffärer i stan, Kenneth? Nej, det undrar vi också. Vi har märkt av väldigt stor skillnad att vi har fått mer att göra nu sedan de andra har lagt av. Ja. Nu är ni ensamma i nästan hela stan? Ja, vi är ensamma i city. Ja. Det är vi. Vi har ju konkurrenter och kollegor fortfarande runt om i stan. Mm. Men i centrum och city är vi fortfarande ensamma. Eller nu är vi ensamma. Vad gör man då för att överleva då, då? Ja, man satsar på kvalitet har vi insett och service. Som centrumbutik så ställs det högre krav på personlig service. Och vi har haft en hög målsättning med kvaliteten. Och det visar sig nu då, tror vi, att det är det som lönar sig i längden. Och konkurrensen med alla stormarknader, hur tar ni den? Ja, med, jag sa just att vi tar den på service och utbud också. Ja. För vi gör ju mycket som inte de gör och är duktiga på det. Ja. Då väljer man personal med omsorg? Ja, vi har ju utbildade florister här som har gått nödvändiga utbildningar och kompletterar med binderiutbildningar och så vidare, även säljutbildningar och så att vi har en kompetent personal här. Mm. Alla branscher har ju sin lilla nedgång. Hur är det med blommor? Ja, historiskt sett har det varit så att i lågkonjunktur så har inte vi åkt med så långt ner och i högkonjunktur har vi inte heller åkt med så högt upp utan vi har legat och skvalpat någonstans mitt emellan där. Men blommor ska man alltid ge bort oavsett låga eller högkonjunktur tror jag. Mm. Och special nischa, så måste man också göra va? Ja, det är sant. Vi har ju satsat väldigt mycket på det som vi ser bakom här. Snittblommor och vackra buketter och binderi och så. Mm. Och det är ju väldigt uppskattat. Mm. Ska jag kolla dig här, Kenneth? Vad de heter? Vad är det det här? Jag har ju ingen aning om det. Det är en krysantemum. Det är krysantemum. Ja. Ros är jag helt okej. Okay. Och det är någon slags det har vi lilja. Ja, precis. Ja. Sen är det ju sådana här saker. Hortensia, ja. Det är vackra saker. Det är ju bara kända. Det är ju inga svårigheter. Nej, de kände till och med Ruja. Ja. Du, hur länge har du jobbat själv med det här? Jag började i den här butiken 2001. Och det är jag och min fru som driver den idag. Mm. Svärmor och svärfar hade den tidigare och är med lite grann på ett hörn. Men vi driver den idag. Och den floristiska kunskapen besitter väl hon mer än vad jag gör. Men jag hoppas att jag kan tillföra mig lite annat. Men när kom intresset för dig med blommor då? Alla andra spelar ju fotboll. Och ja, precis. Och musik och annat. Nej, det kom väl när jag träffade min fru. Ha. Fick upp ögonen för den här branschen. Och en väldigt levande bransch. Jag jobbade tidigare inom databranschen. Och här är mycket mer levande. Mm. Apropå datorisering och sånt. Det måste väl kanske underlätta lite grann när man ska beställa blommor idag? Ja, många beställer ju via nätet idag. Ja. Smidigt och enkelt. Man får se bilder på hur det ser ut och bitarna och resten så att säga. Så att, hur populärt är det? Man vet ju dock att en bild är en bild, men verklighet är verklighet. Ja, nej, för de som känner igen och vet ganska väl vad de vill ha så är det nog en fördel. Men många vill nog fortfarande komma in och se och känna lukta och så. Ja. Men som ett komplement så är det jättebra. Man kan sitta i alla timmar på dygnet och beställa. Ja, och det blir de mest vanliga sorterna som man vet hur de ser ut. Ja, precis. Det kan man väl säga att det är. Mm. Ungdomar, de har ju sin lilla iPhone och vad det är allting. Jajamän. Där sköter de mycket med den idag, eller? Ja, det har ju kommit på stor front det sista nu att man, ja, ungdomar som du säger vill ha allting i sin hand, i sin mobil. Där sköter man kontakt med vänner och även skickar blommor till vänner. Så de gör så? Ja, jajamän. Det är så. Men det är ju fortfarande någon som måste köra ut i alla fall. Ja, det är det. Det är lite tråkigt att få elektroniska blommor tycker jag då. Men som sagt, det är lätt att beställa och vi kör ut och gör ordning åt dem. Vad är aktuellt just nu? Just nu i snittblommefronten som vi står framför här är ju mycket gladiolus. Mm. Det säljs ju väldigt mycket på tidig höst och även en bit in på hösten också. Sedan är mycket fortfarande uteplant. Man vill göra fint på trappan och så form av bollkryss. Bollkryss? Bollkryss, ja. Ja.
Du, nu har jag balkong hemma. Är det för sent att göra någonting åt den eller? Nej, som jag sa. Ljung är jättefint, kommer ju nu här också. Ja. Och ihop med bollkryss, och man kan göra fina planteringar ihop med murgröna eller dylikt. Okej. Okay. Nästa stor grej så att säga, vad är det då som händer? Nu har vi en höst här som kommer, och det finns ju ingenting egentligen som är så där jättestort innan tulpanerna gör sitt intåg. Det är ju de traditionella snittblommor och växterna så i och för sig, men de flesta väntar nog på tulpanerna. De brukar komma strax efter jul? Ja, till och med innan jul kommer de första. Ja. Vi brukar vänta tills kvaliteten är så pass godtagbar så att någon gång strax innan jul. De följer semlorna och det? Absolut. Om jag ber dig, skulle du kunna binda ihop en brudbukett nu, rakt upp och ner? Inte jag personligen, men jag har väldigt duktiga tjejer som kan göra åt dig. Om du är ute på fria språk. Jag har inte tänkt det. Nej, vi har väldigt duktiga tjejer som gör, och det går i vågor. Just den här sommaren har varit ganska många bröllop faktiskt. Mm. Och vi har gjort väldigt många bröllopsbuketter den här. Brudbuketter den här sommaren då, så att det går i vågen. Men det är ingen som beställer brudbuketter per internet? Nej, där vill man gå in och diskutera och få råd och hjälp av oss. Så att, nej, inte än.